vikarierande bloggen Magnus Brodén in och titta på när storbloggen tar på sig. Han vet inte vilken ordning han ska ta på sig riktigt. Han ska vakta målet och Hampus ska spela ute. Killarna är tidiga idag, här ser vi. Torsson här. Får på sig, där är han visst. Här är han. Erik sitter där borta och laddar. Han har inte kommit så långt. Sandell är alltid i tid som vanligt, ordning och reda på den pojken. Jag trodde man skulle ha en sån här i mål, men det hade de ju förr, men där, det rekommenderar jag. Han får ta en att baskerna på Jakalvar här. Vi bryter så länge.